Välkommen till produktivitet avsnitt 69. Mitt namn är Martin Lindskog. Hej Johan. Hej Martin, hej världen. Ja. Oj, ja. Nu ska jag börja direkt. Korvstoppning i halsen med en gång, så alltså, ta lite te. Ja, ta lite te, eller en infusion är det faktiskt. Det är ju ja, lite... precis. En smak. Precis, en smaksatt blandning som saknar te i sig. Och det var väl det vi pratade om förra veckan. Att den här, vi till syn, ju på som man säger på franska. Ja. Vad sa du? Men vi fortsätter på den här pucka. Pucka. Som vi körde för. Och det här är något ett annat te jag hade hemma då som min fru tycker är gott. Lite sånt kvällste. Som är en urt och blomblandning kan man väl kalla det, va? Jag fick lägga lite tid på här innan och komma på vad allting var på svenska. Ja, just det. Ja, det är bra. Jobbat. Så att det, har vi fått ner det då, så kan, det kan jag börja med då. Alltså det är då huvudingrediensen är kamomill. Mm. Det är nästan 25-30% kamomill och sen är det lite limeblomma, fläderblomma, ringblomma, lakritsrot, rosblomma och lavenderblomma. Och den heter då Love och det finns en vi skickar med en länk till hur, dels lite mer om teet då, men också hur den här blandningen kom till då. Det kan vi väl inte om vi ska spoila den artikeln. Ja, det hade med kärlek att göra. Han grundan och ja, och hans partner. Mm, precis. Så det kan ni läsa. Men vad säger temästaren om detta? Ja, som temästare, vilket jag är, som jag inte är då, men jag är ju amatör. Nej. Om vi pratar det franska då, ordet. Kondensör, vad är det? Är du det? Amatör. Ja, men om du kondensör. Ja, kondenserar. Jag älskar ju då saker, lover of things som man säger på franska, amatör, det är det betyder, som trädgårdsamatör till exempel eller radioamatör. Och här har han verkligen botaniserat, så för mig då som gillar då, och vi ska prata lite det här med konsumtion. Jag såg en dokumentär om hur man i en fabrik, tefabrik, gjorde tepåsar. Och det här jag höll på att säga klorofyll, men det är det ju inte, men beståndsdelen där i teet som avges då med, i den här produktionen som är välsmakande. Det var ju det man undrar, varför, hur kunde man den här plantan att göra en brygd av det här då? Det kan man ju fråga sig när man tittar på den och så. Och den kommer ju från kameliasläktet som blommor och blad. Men det finns något som då människor gillar i det här. Och det kan vi ju hitta någon prov. Ja, det börjar på P, det här ämnet. Och det här har han ju då botaniserat med i växtriket och blomriket. Och det är intressant måste jag säga. Och jag kan förstå att din fru då gillar det vid kvällstid då. Det har ju någon lugnande soothing som man säger på engelska effekt. Mm. Och du sa det var inte så... Nej. Och inte mjukgörande är ju fel, det är något som en kräm. Ja, just, kräm. Men det ska vara för själen stod det ju också. Det ska ju vara balsam för själen. Och du sa, hur mycket sa du att det var lakrits i? För jag gillar ju lakrits då, eller den här likörsroten. Nej, jag tror inte att det är så mycket. Jag tror men ändå alltså, tycker jag det smakar... 5% någonstans där. Tredje minst ingrediens. Men när jag håller med dig, det är, jag känner egentligen bara... kamomill och lakrits. Men jag tycker ändå inte att det blir för mycket lakrits. Jag gillar ju lakrits så jag kan inte få för mycket egentligen. Men jag förstår vad du menar om det blir too much och det sticker så. Och det som jag undrar lite då är ju kamomill som är, kan nästan ta över också då. Alltså, och det gör det inte här utan jag tycker det är en rund blandning på något sätt ändå. Det är lite balanserad. Ja.
Så han har säkert då testat och botaniserat och prövat och så. Mm. Och för att igen då hoppar jag igen då, det är ju tankarna här, just med tepåsar då som man kan då ha en debatt om, rena teer och lösviktste. Men att just i tepåsar är att du kanske upp till 20 olika tesorter som är då ihopblandade för att just få den slutresultatet som man vill ha. Så det är... Eftersom det ändrar sig från gång till gång med skördar och så här. Så det är spännande. Så jag tror säkert han har labbat här länge innan och komma fram till det här. Så jag tycker det var intressant. Jag ska definitivt tipsa en vän om detta då, för, som har frågat just om just vis innan läggdags, om man säger så, eller sånt som kan ha ett rogivande. Och då har vi väl det här med lavendel då, som det sägs. Och kamomill också. Och kamomill, ja. Sen vet jag inte hur det är med det. Vi har väl någonting jag för mig lite någonstans. Att det ringer någon klocka om att ringblomma ska vara lite... Ja, nu var du fyndig då. Det ringer en klocka. Ringblomma, ja. Omedvetet fynderi, men alltså sådär, att det är så att det, för det känns som att jag tänker liksom att lakrisroten och fläderblomman och limeblomman för mig, det är just som smakbalans till kamomillen. Och de andra känns som att de har någon funktion, säger jag i min liksom lekmans hjärna här, som då just att både lavendel, som du sa då, har den här lugnande effekten. Men där är ju, vi har ju ett annat ett sort av pucka hemma nu som jag inte har smakat på än, men som dricks då. Så alltså, de är ju väldigt bra på de här. De har nog ett par stycken sova gott te, om man säger så. Det var den i familjen det, Lugn och Ro, eller vad heter den, eller någon sånt där. Ja, precis, de hade någon sån. Så att det är ju bra, jag tänker, på din vän. Jag vet inte om hon, hen lyssnar, men jo, där men det är ju ett bra, eller andra som vill ha te i det syftet att få en avkopplande stund på kvällen och varva ner lite, så är ju just puckar då som jag druckit, de har ju ett bra utbud på den biten, och jag tycker också att de har goda blandningar. Så även om det inte är det jag föredrar att dricka kanske, men jag kan ändå känna, vad ska man säga, eller uppskatta, eller vad man ska säga, men jag kan ändå förstå att det är gott, eller något sånt. Ja, och jag tar ju på mig den där hatten, och det är då, jag ska tipsa henne om detta också, för jag har gjort det om en annan podd då, Penna möter papper, om hon gillar att skriva med tuschpennor och så här, och rita och så, just blommor och örter och annat. Så då tipsar jag om det här med fineliners. Så jag ska tipsa om detta avsnittet när det väl släpps då. Och nu när jag känner, medan vi pratar här, så det kommer ju någon sån här, vi pratade om lakrits, nästan som någon pastill eller något sånt där, när det har svanat lite grann. Det blir så här. Ja, den trädde fram mera då. Lakritsen alltså. Och det är en väldigt bra, tycker jag då, kombinerad alltså kombination, när man ska varva ner det, är ju att ta en kopp te och kludda och greja lite med papper på penna och en kopp te. Det är väldigt avkopplande. Jag fick en idé här till den andra podden. Ja, vad bra. Det får du skriva. Jot it down. Ja. Nej, men jag måste säga att jag blev lite överraskad så, för jag har väl druckit såna här, när det har varit ibland vid något arrangemang och så har de där säkra korten tagit slut. Och så börjar man leta efter någonting. Och ibland har det blivit sån där riktigt då överraskning. Och kanske inte sådär. Ja.
Men det här tyckte jag var bra. Så jag kan tänka mig faktiskt att ha det lite på lager. Då om det ska väl kännas och testa det här just med sömn. Eller om det är mer ro då, om det är något sånt. Mm. Om det kan ge effekter. För det finns ju också ett spår. Och det är då att ta på mig den där hatten just att vad finns det för marknad i det här? Alltså i Indien har man ju hållit på länge med detta. De här så kallat Ayurveda örter och annat och så här. Mm. Så jag har diskuterat det lite med sådana som har kunskap inom det området. Mm. För att ställa mig. Och det är väl det som en pucka märket också har blivit då. En plats i denna sfär. Mm. Ja, men precis. Och nu kommer jag att tänka på det och några avsnitt sen vi pratade om det. Men när jag hade varit i Spanien och druckit kamomillte som jag köpte där. Som var faktiskt nästan odrickbart. För att det var så himla... Det var så mycket kamomill och de hade lagt i någon honung eller någonting också. Mm. Så att det var så himla sött. Mm. Så det var... Nej, och det tycker jag de lyckas med här och balansera smak då, så att det inte blir för mycket av någonting. Nej, det är bra för en del andra sådana här, om vi säger då infusions eller tessiner, säger man på franska, något sånt. Ört, så kallat teer då. Örtblandningar. Där blir det väldigt, kan det bli väldigt örtigt eller beskt eller grä. Vi pratar om gräsigt när vi säger grönt te och så, men det blir en annan form av som jag inte då riktigt kan ta till mig då. Så jag tycker det här var ett bra en bra introduktion, så tackar då både din partner och din son då som hade förra teet och ja, men pucka. Precis, att det, Nej, men det är kul att hitta något något som är och på ett sätt ändå för mig som inte så ofta är på köpcentrum eller inne i liksom centrala delen. Så är det skönt att hitta varianter av te som är bra men som är lite mer lättillgängliga då. Just det är kanske inte alltid att jag har liksom, åker förbi indiska eller något sånt där, och så då är det skönt att ha lite. Kan man lite baste, lite enklare baste som finns. Och igen då med förpackningen då. Själva tepåsen säger ju inte så då som jag har sagt tidigare, men förpackningen då, den här är ju röd, som är kärlek då, love, rödaktig och lite guldig också. Så den lär ju sticka ut på hyllan om man nu känner igen det här. Så det är väl smart av dem. Vi tog kanske inte det här med tiden då, för det stod ju upp att man kunde dra det i 15 minuter. Nu hade jag lite andra saker på gång då medan jag gjorde, men jag tror jag närmare 10 minuter drog jag det. Samma, jag drog 7-8 tror jag det blev innan. Sådär då. Sen brukar jag brukar aldrig ta kokande vatten, för att jag tycker att det blir för varmt då. Även om man drar det i 10 minuter så brukar jag lägga mig på 90. Okej, okay. Jag lät det koka upp, för jag såg ingen speciell indikation på det, men det är bra att veta. Nej, det står väl freshly boiled water. Okej, okay. Det var det. Och det är ju lite, jag vet inte vad jag ska säga, om man ska säga det, men det är ju lite gulaktigt. Ja, just. Gult, men jag vet inte, jag ska inte säga det, för då får vi sätta sådär. Är på, så det är det. Men det är en liten gulaktig färg som och så och något annat man kan göra då när man dricker sitt te på kvällen för att varva ner, det är ju till exempel någonting som jag har börjat med, inte i kombination men ändå en liten brygga till konsumtionen, det är ju att lyssna på ljudböcker. Och jag har fortsatt med det sen sist och tycker väl att jag har ju pratat om detta tidigare och sagt att jag inte är någon ljudboksmänniska, men jag tror att jag börjar hitta liksom ska man säga när jag ska lyssna på det, när det funkar, och också blir alltså lite så där förstått när jag ska lyssna och när jag inte ska lyssna, och att det är okej att inte lyssna
hela tiden. Så, så att, det funkar bra. Nu är inne på min andra bok som jag lyssnar på. Lyssnar på dem lite snabbare som jag gör med poddar. Mm-hmm. 25. Mm. Funkar bra i den boken jag lyssnar på nu. Men får se om, för det är ju en serie de här som jag har läst tidigare om Michael Connelly. Den här polisen Harry Bosch och lite annat. Och det är samma kille som läser alla hans böcker då. Och där funkar det på 1,25. Då får vi se om det har, för jag testade en annan bok som jag läste tidigare, den här T. Olans hustru som jag pratat om. Mm. Den började jag lyssna och försöka hitta vart jag var då. Och då hon, det gick lite snabbt kanske med hon som läste den boken, så att man får väl känna av det. Men det funkar, men som, ska man säga, som appnörd så har man väl alltid en del synpunkter på appen och lite sånt, men det är ju inget. Mm. Det är den här Next Story då, eller Next Story, eller hur man uttalar det. Next Story, ja. Vi har ju kört den. Vi fick via någon klubb vi var med i, så fick vi en 45 eller 50 dagars prov här då. Mm. Och då fick man välja vilket konto man ville ha. Det är det som jag tyckte var bra med den då, utan att vi är affilierade eller sponsrade på något sätt, så är det ju det att man kunde välja lite olika nivåer på kontot, och man kunde då välja familjekonto och hur många i familjen man var då. Så fick man betala lite olika på om man ville ha 2 eller 3 eller 4 användare, och man kan även då, precis som på Netflix, när man kan säga att vissa konton är barnkonton, och då låses väl vissa böcker, antar jag. Mm. Så att har man ett barnkonto så har man bara tillgång till det barnböcker. Så det var ju bra. Så att jag lutar väl åt att vi kommer fortsätta här om en, har vi ju bara gjort typ halva prövotiden, men det lutar väl åt att vi fortsätter, för att som sagt, uppskattas av båda vuxna här, just som avkoppling. Mm. Ja, det är intressant, och det kan bli spännande att se vad det kan leda till när det gäller just ljudböcker, för jag tror att det har en marknad att komma med. Jag kom för några år sedan på en bokmässa, så var det ju då en från Audible som var där och pratade på mediedagarna där. Och det var ju spännande att se vilken utveckling det har varit, och även då att de har ju laborerat och testat när det gäller så kallat poddar också då, en form av ljudsegment. Så det är lite spännande. Jag lyssnar ju då på Audible då, så jag får ju en credit i månaden då. Och jag behöver inte använda varje månad, utan det kan ju bunkra upp till, jag tror det är 5-6 eller något där. Så. Mm. Och nu var det precis i dagarna så var det en ny credit, så då gjorde jag då att jag började att lyssna på den du pratade om i förra avsnittet. The Bullet Journal Method. Track the past, order the present, design the future. By Ryder Carroll. Ryder Carroll. Ja, så jag har börjat lyssna på de första avsnitten, kapitlerna där. När han introducerar det hela. Och det är väldigt, även där då, som precis som är Atomic Habits, man sugs ju in i det här, hans bakgrund, hans barndom, historia, och hur det här systemet som han har skapat har hjälpt honom då. Och sen även då tar upp sån här cases som finns att ladda ner då, och även lite annat i någon form av PDF. Så det ska det var faktiskt en sak jag märkte. Den finns på Nextory också, men där får man inte tillgång till den här PDFen då, utan där är det bara ljudboken, så att det är väl inte optimalt, skulle jag säga, att lyssna på den utan PDF-en. Mm, nej. Och han är ju, det är ju han som läser den själv, va? Ja, tror jag. Det är ju en konststycke i sig att göra det. En del lämnar ut det då för att de vill ha sådana som är specialister på att läsa böcker, och en del då som kanske är mer independent eller småföretagare eller vad det nu kan vara, eller har ett namn så, eller vill just sätta sitt namn på det då, att inte någon annan ska läsa det, eller vad du nu ska säga. Det finns många anledningar till det kanske.
Så det är han ju. Ja, det måste jag säga. Jag lyssnar på vanlig speed då. Och det här började jag ju lyssna på. Jag ska ju hoppa lite till konsumtionen, för det har med det att göra då. Men det är väl, om du är redo, då är det ju ämnet då. Hur redo jag är då. Vi pratade, tiden flyger. Men jag började att lyssna på det här medan jag då skulle då planera eller testa med Prodio enligt Claire då. Nu kommer jag inte ihåg hennes efternamn då, men vi säger hon, det är mycket förnamnet där som hon skriver. Ja, och så Minimal Plan. Ja, någonstans har jag sett hennes efternamn, jag kommer inte ihåg vad det var, men det är hon skyltar, det är Claire som gäller, och Minimal Plan. Ja, fransk. Så, och då lyssnar jag på den här Bullet Journal medan jag då tittar i de här projektboken och anteckningsboken och den här lilla ska man säga, guiden då. Ska det pamflett vara ett lämpligt ord för den? Ja, pamflett är ett lämpligt ord. Den är så nu liten pamflett, så nu kan jag inte hitta den när jag ska leta efter den. Den har kanske flygit iväg. Nej, det var en liten, jag vet inte ens. Ja, lite något smidig, men den var kanske lite väl liten. Men, ja, det var en liten text. Men det finns ju då även då extra material då på sidan då, för de som har köpt eller crowdfundat. Yeah. Och hon skrev ju det på sin senaste blogg där också, att just att hon faktiskt har sagt upp sig från jobbet, och hon är ju egenföretagare numera då, där den här Projon är väl en stor del i det då, men hon antar att hon har annat också då, så att hon har också andra tankar, och nu har hon då tid till att utveckla den här Projon och kring produkter, så det är ju kul också. Ja, det är kul att det har blivit den här startskottet för henne. Jag tycker det är roligt att se en sån, för att det går den vägen. För det blir ju lite eating your own dog food, om man nu då är hundfälskar. Men det använder jag för oss som gillar katter, så är det uttrycket som gäller. Men hundra gillar kattmat faktiskt. Okej, ja. Lite jag vet inte om det är tvärsom. Nej, men det är lite godis för hundar faktiskt. Off topic som bara den, men det har vi fått veta. Att det är lite fetare och lite mer protein då, och det är i mumma. Det är godis för hundarna, så de tar gärna några torrfoder, katt, mumsar ibland. Men som sagt, ömsesidigt från katterna, det vet katten. Nej, vet inte katten. Nej. Så, nej precis, och det var väl det där, om du har kommit vidare egentligen, eller hur det går där. Ja, och det är ju det jag ska nog, du sa ju då att jag kan ju varva med den här, alltså ljudboken då, även kanske på sikt kanske så skaffa den också, för det kan ju vara det att just bläddra och titta och sånt där och skriva under, och för det, den boken tror jag kan vara som en så kallad bibel då, som kan vara som referensmaterial även gå tillbaka till. Men annars har jag ju försökt att, jag har så mycket vanliga fysiska böcker att det är ljudböcker som gäller, men ja, vissa kan vara det här att det kanske skulle vara i fast form. Nej, men det var väl lite för att förtydliga det, så är det väl så att du har ju, vi pratade lite innan här också då, så att du har ju kommit igång, alltså det är ju två böcker, det är en projektbok och en anteckningsbok som du sa där, och du har väl börjat att komma igång med projektboken, men det du upptäckte nu då som det är ju att anteckningsboken är, i och med att detta är en förlängning av bullet journal-systemet, fast det är liksom fokuserat på projekthantering, så märkte du väl att du inte visste riktigt hur du skulle använda anteckningsboken. Nej. Eftersom du inte har den här grundkunskapen i hur man gör bullet journal. En bra analys. Egentligen då. Och, jag skulle nog på ett sätt när du har liksom kommit fram till det, jag skulle nog göra så faktiskt, att jag skulle pausa
provion på mm. NAPS, för den kommer ju ändå bli haltande. Om du fortsätter som du gör nu så blir det lite haltande och du kommer bli lite osäker. Så jag skulle nog egentligen bara sträcklyssna boken. För att få ett grepp om det och sen kanske kolla igenom den här PDF:en som följer med. Och efter det börja använda boken och sen göra lite då som det har blivit för mig, fast jag är bevandrad, just att alltså en dagsvy som det heter då, att när du gör en liten översikt på din dag, det kommer man ganska snabbt igång med. Och sen så får du väl då jag vet inte, för jag antar att när du laddar ner PDF:en så kommer du väl ha tillgång till den, eller är det så att den är låst till boken, alltså, tror du? Hur menar du? Alltså, nej, man kan ladda ner det på... Ja, och då har du tillgång till PDF:en även efter boken. Så jag antar att när du har lyssnat på boken och den crediten är slut, så kan du inte lyssna på den igen, va? Jo, ja, den finns i mitt... Så länge jag är kund till Audible, så finns den i arkivet. Ja, eller i... Du har ett bibliotek där. Bibliotek, ja. Alltså, nej, men just att du då använder den till att börja med, då PDF:en som en referens. För att... Men just att det är ändå viktigt att du börjar sen. Ja. Då kanske också, som vi pratade om, du märkte att man ska göra en liten mindmap i början och planera. Och det blev lite stökigt där, för det var mycket som kom till ytan. Ja. Och då var min tanke att då kanske det är bra om du i samband med att du pausar den också gör en det som David Allen kallar för en brain dump, och det kommer han också säga i Bullet Journal-boken att du ska göra. Du ska bara ta fram ett offer och så ska du bara riva ner det, och sen utifrån när man har allting där på pappret, då ska man gå igenom lite det pappret och se vad som är viktigt just nu. Och då kan du se att eller du kan du göra det i liksom den här projo-kontexten då, att okej, men här är jättemycket bra idéer, men vad är relevant de närmaste 3 månaderna till exempel då? Mm. Och sen kan du också då försöka och hitta, för du kommer ju, kan man säga, du kommer ju se kategorier liksom, vad som är, om man säger, rent privat och vad som har med liksom företagsmässigt och vad som har med te. Och, alltså du har ju ändå försöka då, antingen välja att bara fokusera på att om de här månaderna ska jag bara jobba med, vad vet jag, bok 2 eller te generellt. Eller, just det, var liksom det som bubblar upp först på ytan. 5 olika kategorier för att få en, alltså man kan ju göra olika där om man vill, eller så kan man, ja, man kan välja att man vill komma framåt på lite olika, eller så kan man säga att nu kör vi liksom. Mm. Nu hårdkör jag på att få ut bok 2 och göra det. Så att Så det tror jag är lättare när du har fått ner allting, för då för det kanske ligger, kan man säga, bra idéer under de här första idéerna som har kommit, att om du fortsätter lite så kanske du hittar någonting som är värt att sätta tänderna i liksom. Ja, nej, det är ju det som, ja, det är jättebra tips och råd, det uppskattar jag, Johan, för det. Och det här har ju kommit till medan vi har gjort den här podden och även andra saker. Att de här tankegångarna och bland annat som vi pratar om, det här ikigai till exempel. Och jag tycker det är en bra reflektion, så det ska jag göra. Och då hoppar vi till en annan podd. Skulle du rekommendera, när du gör en sån brain dump eller en sån lång lista, att just skriva med reservoarpenna, eller blir det så att du skriver med blyerts eller... För det är ju att få ner det då, och rätt så, ja, både snabbt och på ett ställe. Jag skulle väl på något sätt, alltså på något sätt så är det väl lite skitsamma. Alltså kan man väl säga så. För vanligt folk är det väl lite skitsamma. Sen är det klart att har man ett intresse för pennor som vissa kan ha, så är det ju klart att det kanske lyfter lite om man har någon rolig penna. Och det behöver ju som inte... Det behöver liksom inte vara en reservoarpenna, utan det kan vara att man har någon liten, en liten favoritpenna, så det är klart att det blir bättre att använda den, att man där då. Men jag skulle nog inte använda,
faktiskt inte använda blyerts eller friction. Mm. Inget som man vet att man kan sudda skulle jag nog inte använda. Utan, okay. För att då blir det, då finns det en risk att man tänker för mycket, alltså på något sätt, eller att man blir för mycket analys i processen, utan det ska ju egentligen bara vara att det ska komma ner, och då ska man inte ha ens tänka tanken att man ska kunna sudda och så, utan då får man stryka över sen efteråt. Så, för det är lite den avsnitt nu, det är lite den där jag tror att det står med i boken ännu, men just det där att det var någon som var författare eller någonting som hade väldigt svårt att skriva när han satt vid datorn. För att han skrev och så sudda han och så skrev han och så sudda han, men sen kom ingenstans. Men sen satt han sig vid en skrivmaskin, och då när han liksom hade förstått premisserna att okej, men nu är det ganska jobbigt att skriva. Så man vill ju inte skriva, han vill ju inte skriva alltså sådär för mycket, men och sådär, så då släppte det, och så då skrev han bara, för han visste att det är ingen idé, sudda tar ju alldeles för lång tid. Då fick han ur sig ganska mycket sidor, och sen så tog han ju över, så tog han ju det och korrigerade, och när han hade den här, det är lite som jag pratade, så skrev det för hand istället, sen tar man ju in det i datorn. Men det är lite samma process där, just att man ska egentligen bara tumma, och då tror jag också att penna och papper är det bästa. Och inte sitta vid datorn och tumma, utan en penna och, eller papper och bläck, penna av något slag. Det kanske blir fineliners då, och ett stort papper eller ark. Och inte lägga, egentligen inte lägga för mycket sådär, tid på det heller, utan man tar något man känner för, skulle jag säga. Det är ju den här metoden jag använt i även i en del projekt så här, som just nu, vi kan säga då webbsidor eller annat, eller som kan bli ringar på vattnet eller förgrena sig för att få den här överskådligheten då. Så det kommer lite till, och det kan väl vara som en så här, väva in det här som var konsumtionen, att jag tittade på den här, ett avsnitt från BBC som var, handlade om Inside the Factory, eller inifrån fabriken. Mm. Och det slumpade sig att detta avsnittet var om te. Och hur de då paketerade, gjorde tepåsar. Och just hur, vilken snurr det var på det här. Jag tror det var fem container som kom in per dag med te. Mm. Och han ville testa på från... Det kom då från ett distrikt till exempel, eller ett land då, Kenya, till att han kunde dricka teet då. Och det tog ju 6 timmar eller något sånt där, med alla tester och just vi pratar om det här love, att blanda olika saker då. Att det kanske till exempel finns 20 olika sorter i en tepåse. Så det var spännande, och det fick mig ju då tänka på de här projekten jag har. När det gäller te då. Bland annat en ny sajt då, som jag skrivit om i boken då. Första boken, teaversus.coffee. Som jag nu har jobbat lite i kulisserna med att sätta upp lite på olika plattformar och sånt där. Och tankar kring det här då. Så det var ju en sak som dök upp när jag gjorde den här mindmappen också då. Och sen då gå till nästa steg när man då ska bocka in det med tider och ja, vilken progress det är då. Men jag tar till mig det här att lyssna igenom. Nu kommer jag inte ihåg hur många timmar det var, men jag lyssnade på ett par tre kapitel här redan på en rätt så kort tid. Så ja, jag ser fram emot det. Jag gillade att lyssna på honom. Så det är ett bra tips. Och så ska jag ta ner pdf-en där. Bra. Nej, men jag tror att vi nöjer oss för idag med detta. Och tackar Jim Johnson på J-Tunes Productions för jingle, Kjell Höger Karlsson för logo, Kaj Lundén för hjälp med hemsidan och indiska Te och Kaffe-magasinet för att de finns. Jo. Och för att vi får te ibland. Rätt så ofta, ja. Precis. Och då Pucka Love. Då har vi en sipp av det. Oj, cheers. Det var väldigt verkligen lakritspastill på slutet där. Ja, det var det. Skål. Skål. Cheers.